Bra. Är du lust eller? Och du vistas till musik. Tjena Jocke. Jag kan läsa det är samma sak fast hon inte bok att läsa. Om man läser svenska bok så läser man engelsk bok. Man ska tänka dem öppna inte. Hej. Vi ser vilka som inte är här. Det var ju själva. Jocke, jag måste göra bokrecension. Ja, men lugna nu, sätt dig ner. Jag sa en sak, alla ska läsa. Amar, kom! Amar! Kom hit. Hej då. Amar, kom ihåg. Amar, kom ihåg. Jag måste sätta ner. Nej, men Amar får jag komma. Martin, ta med oss. Kom Amar, kom hit. Kolla. Så lugna lite nu. Så det som gäller idag arbete är följande. Om man läser en bok på svenska ska man läsa en på engelska. Så idag är det läsning som gäller, inget annat. Därför att datorn bokar också på annat sätt. Så att det är läsning för alla som gäller. Man får gå till bibblan och låna en bok på engelska. Om man har läst en på svenska. Om man har läst en på engelska blir det en ny bok på svenska. Så det är bra. Vi har bara 2 gånger få att läsa på detta. Så att vissa har tjocka böcker. Lånar man en ny bok och tar en tum bok då så ni inte behöver känna att ni inte blir klara. Det som gäller då. Har du någon fråga där Bilal på bokrecensionen? Jag var tvungen att bokrecension i datasalen. Ja, Jag ska säga stödord. Jo men det är Susanna bokat där på ett annat lära. Så om det är akut jättenödvändigt du ska lämna in och ska du gå till Ja, för det är till torsdag, måste jag det. Ja, men du får kolla om det är ledigt. Jag tror inte det är det, men du kan kolla om det är någon plats som är ledig. De här datorerna är skitsega. Så kör igång nu, hämta böcker och ni som inte har och låna en bok så kör vi nu. Vi kommer vara här i denna salen allihopa. Förutom att det är någon som går till datorn. Skulle du kunna äta så? Vad är det? Kör nu igång. Jag har inte skrivit plötsligt. Hämta den och skriv här inne då. Martin kommer nu också. Alla kommer igång med sina uppgifter. Kör nu. Nej, jag ska inte låsa. Vad är kassan? Alla ska vara inne och du ska gå bort till och kolla. Vad är han sa? Jag vet inte än. Jag ska ta närvaro. Du är den enda som är där borta om Martin. Nej, men Ali. Han var nyss här. Fattar du filmen? Vad filmen visar? Jag sa till datasalen. Det är nödvändigt. Kom, säg också att du ska ha bokrecension. Jag har inte plats kanske. Nej, men vi går. Om det finns, du säger till honom nu. Om det finns, du sitter direkt där. Jag sa det är jättenödvändigt. Vad fan har jag som är nödvändigt? Bokrecension? Nej, det måste inte alls. Men inte. Jag har en annan gång. Men detta ställer mig. Jag måste skriva det här. Hej Amar. Jag ska lägga in den här på YouTube. Porr. SSX.